Mina vänner, jag är fantastiskt glad och stolt över att få vara här på Tekniklyftet idag och prata tillsammans med er. Jag fick i uppgift att prata om tekniken och människan, och det kommer också handla om samhället tillsammans med teknik och människor. Jag tycker att det jobb som ni har, att utbilda de människor som kommer att bli, ja, bygga framtidens samhälle, är ett av de absolut viktigaste som finns. Och jag tror också att ett av recepten för att vi ska få ett bra samhälle i framtiden innehåller teknik som en väldigt, väldigt viktig ingrediens. Tänk så här till exempel. Hur skulle världen se ut om vi inte hade haft teknik? Ganska tråkigt förmodligen, va? Ingenting av det här skulle finnas. Förmodligen så skulle vi sitta på en leråker i en timrad stuga med tovade vantar och berätta sagor för varann. Det är ganska spännande tanke. Jag ska berätta för er lite grann, försöka och prata om min bild om hur teknik, människa och samhälle hänger ihop. Och ja, vad vi behöver göra där. Och jag hoppas att det här ska bli en inspiration för er att ta med er hem till ert arbete, till ett viktigt arbete med att utbilda människor. Som ni hörde här så jobbar jag idag som chef på Scanias produktutvecklingsavdelning. Jag skulle kunna prata i timmar om hur balla lastbilar är och hur mycket spännande teknik det finns där. Men jag kommer inte göra det. Utan vi ska fokusera på tekniken och människan och samhället. Precis som Patrik så är jag civilingenjör. Jag har gått naturvetenskapligt gymnasium och är civilingenjör i botten. Jag har hunnit med att doktorera i systemteknik och forska. Och jag har jobbat som utvecklingsingenjör och forskare på Scania. Jag har bland annat varit med och byggt motorstyrsystem och se till att när man vrider på nyckeln i bilen så startar faktiskt motorn. Och på ett litet hörn så har jag varit med och på det där som Patrik visar på bilden här också. Bilar som åker efter varandra i tåg, förarlösa bilar. Det är fordon som kommunicerar med varandra för att det ska fungera. Jag tycker att det är fantastiskt spännande med samhället och tekniken och hur det hänger ihop. Och vi har ju redan varit inne på det temat här idag. Förmodligen tack vare det och tack vare att jag tror att man behöver börja. Man behöver hålla på både med hardcore teknik men också förstå hur det här hänger ihop med allting annat som vi gör. Jag tror att det var därför en av anledningarna till att jag fick det här utmärkelsen årets teknikvinna. För jag tror att teknik, det är liksom ingenting vi gör in i tekniksalen och sen så slutar vi med det och så åker vi bilen hem och pratar i vår telefon och startar mikron och allting sånt där. Utan tekniken hänger med hela vägen. Jag är ingenjör och jag tycker att teknik är ballt. Nu då, samhället. Jag har pratat om tekniken och samhället och allting sånt där. Hur är det nu då? Hur hänger det ihop? Vi skulle kunna... Lastbilar, det är ju det jag jobbar med. Lastbilar, det är teknik, eller hur? Och bussar, det är teknik. Motorer, insprutningar, bara att få grejerna att hänga ihop kräver teknik. Skulle ni kunna peka på någonting här inne som inte har åkt lastbil eller buss åtminstone en gång innan det kom här, kom hit? Nej, det är ganska svårt. Man skulle kunna tänka sig så här också. Att vi tar en helt vanlig fika. Man tänker sig en smörgås från Pressbyrån och en kopp kaffe här.
smörgåsen, plast, teknik. Bara att få in grejerna i påsen här kräver ganska stora processer, ganska avancerade processer. Teknik. Det finns streckkod på paketet här för att man ska hålla reda på vad det är för någonting i, när den är gjord, vad den kostar. Förmodligen vart den här finns någonstans i världen också, just den här smörgåsen. Det är teknik, både att skriva ut den och sen bygga hela systemet som håller koll på det här. För att inte prata om kassasystemen och lagersystemen. Och så skulle ju Pressbyrån kunna hålla reda på att jag brukar köpa såna här smörgåsar. Så att de kan erbjuda precis min smak när jag kommer dit. Det skulle vara ett schysst. Och om man tittar i den brödet. Ja, det är ju säd som har vuxit, så det är biologi. Men vi behöver ha maskiner som skördar och kvarnar som mal den. Det är teknik igen. För att inte tala om den processindustri och den teknik som behövs för att baka bullarna. Baka så många bullar. Man skulle kunna stå och baka det för hand, men det skulle ta rätt lång tid. Då skulle det vara slutsmörgåsar på Pressbyrån. Och här i smörgåsen så finns det ost. Ja, mjölken kom från kossorna, men vi behöver ha pastereringsmaskiner och vi behöver ha någonting som ser till att det blir ost av det. Och visste ni det att många av de viktiga delarna som finns i mjölkmaskiner idag utvecklades av rymdforskningsinstitutet NASA. Ja, ni förstår, jag kan fortsätta hur länge som helst med smörgåsen. Och jag kan fortsätta med kaffekoppen här också. För det här är ju papper och det ska innehålla vätska som är varm och inte läcka. Papper och vätska, det är ju inte en så här jättebra kombination kanske. Men på något sätt så har man lyckats med hjälp av teknik att få ihop det här. Man har lyckats skapa lock som faktiskt går att ta av och sätta på och lyckligtvis är täta när man dricker ur dem. Det är teknik det också. Och det är ganska schysst att man kan stapla de här, både muggarna för sig och locken för sig. Så att de nästan inte tar någon plats. Det är också teknik som behövs och ingenjörskunskap som behövs för att utveckla det här. Börjar bli tjatigt. Ja, jag tror att ni är med på vad jag menar. Det finns verkligen precis överallt. Och om man tittar på eran värld också. På er arbetsplats. Vi har ju skolorna där som har böcker på papper, tryckt, teknik. Husen som är byggda, konstruerade, ritade, vatten, avlopp, värme, ventilation. Har ni bra ventilation på era skolor? Det är teknik. För alla projektorer och datorer och allting som vi använder. Isolering, energismarta hus överhuvudtaget. Där finns det massor med teknik. Fönster som släpper in ljus men inte strålar ut värme. Det finns massor att göra. Och jag vet inte riktigt vad era elever pratar om att de vill bli i framtiden. Kanske journalist. Kändisar. Hur kul skulle det vara att vara kändis om vi inte hade teknik? Utan kameror, utan YouTube och utan häftiga strålkastar, shower, eld som sprutar på scenen. Utan teknik skulle man ju faktiskt inte ens kunna bli bloggarkändis. De flesta yrkena, precis som Per var inne på här tidigare, kräver faktiskt teknik också som en viktig del. Det ser vi ju även,
även om vi tittar på samhället idag och framtidens samhälle. Vi behöver ha teknik för att kunna transportera oss, för att kunna prata med varandra på långa sträckor. Oh, ja, överallt hela tiden. Hade vi inte haft teknik, hade vi inte politikerna, hade inte kunnat sköta sitt jobb, hade inte kunnat nå ut med sitt budskap. Journalisterna hade inte kunnat arbeta, de behöver ha sina datorer. Sjukvården skulle stå stilla. Vi skulle inte få någon morgontidning till frukosten. Och om man pratar om framtiden, jag behöver göra det. Här har vi också väldigt mycket att jobba med tekniska utmaningar. För vi kommer att bygga det samhället. Vi transporterar oss själva mer och mer. Vi åker mer och mer som personer. Det blir trafikstockningar om vi ska fortsätta med alla de här bilarna. Vi behöver hitta på nya sätt att åka, att transportera oss. Förvisso så kan vi prata videokonferenser och använda telefoner nu, men jag tror ändå att vi kommer att fortsätta att resa för att träffas. Det är en alldeles utmärkt uppgift för framtidens samhällsbyggare att lösa. Och politiker, det kanske är politiker som ska lösa infrastrukturproblemen, men politikerna kommer inte så jäkla långt om det inte är någon som kan bygga de här, realisera och bygga vägarna. Bygga de här prylarna. Robotarna. I framtiden, ja nu också, så har vi ju den här utmaningen som heter klimat och energi. Att spara på våra resurser. Och där kommer vi behöva teknik för att klara av det också. Vindkraftverken här får symbolisera tekniken, men det finns mycket annat där också. Jag drömmer om att vi ska ha förpackningar som är komposterbara. Eller förpackningar som man kan äta. Ett äpple har ju skalet på sig. Bör käka upp det. Eller en banan som man skalar och slänger bort skalet i komposten. Tänk om vi skulle hitta på sådana förpackningar. Det kanske vi kan ta med som uppgift i skolan. Jag lovar att köpa den idén om någon kommer med ett bra förslag där. Så med det här, så tänk när ni hört det här, tänk en gång till. Hur skulle världen se ut utan teknik? Och med det här så tänk också att teknik är ingenting som man går in och löser i sin bok och sen går hem och åker hem och tar ledigt ifrån eller löser det på sitt klassrum. Utan teknik är verkligen någonting som är integrerat med allting som vi gör. Jag är helt övertygad om att det går att integrera teknik i alla ämnen som vi har. I svenska, i engelska, i historia, i samhällskunskap. Förutom de kanske traditionella naturvetenskapliga ämnena. Jag är helt övertygad om att det går. Eftersom den finns där naturligt idag. Bara vi tänker på det. Och de som ska bygga framtidens samhälle. Det är ju faktiskt de här. Det är de personerna som ni jobbar med. Så därför så ber jag er att oavsett vilket ämne ni undervisar i, ta med det här och integrera tekniken i ert ämne. Och man kanske inte behöver prata om att nu ska vi göra teknik i svenskan. Man kanske kan göra teknik i svenskan bara göra det. Eftersom det är en naturlig del av det som vi håller på med. Till sist så skulle jag vilja berätta om ett norskt uttryck som är att man kan vara en potatis. Och ingenjörer är typiska potatisar.
Det kanske inte låter så kul att vara en potatis, men det är faktiskt väldigt roligt. För att en potatis kan man ha praktiskt taget till vad som helst. Alltså, om man tänker, jag går in på mataffären och köper fiskpinnar. Då är det ganska uppenbart vad jag ska ha till middag. Det blir fiskpinnar. Men om jag går in på affären och köper en påse potatis, då kan det ju bli vad som helst. Det kan bli råstekt potatis, det kan bli ugnsbakad potatis, det kan bli rårakor, gnocchi, det kan bli potatismos, pommes frites, hasselbackspotatis, det kan bli nästan vad som helst. Och så är det med ingenjörer och med teknik. Man kan ha oss till vad som helst. Tack så mycket. På ditt jobb då, på Scania, hur ofta sitter ni och diskuterar framtidens tekniska utmaningar? Nästan varje dag. Jag har förmånen att jag får jobba både med framtidens, med teknik, hur den kommer att se ut imorgon eller i övermorgon eller om fyra år. Men jag får också vara med och jobba med att tänka hur kommer teknik se ut kanske 2030. Hur ser världen ut 2030 och hur passar Scanias produkter in i det? Hur jobbar du då, rent praktiskt? Sitter du och googlar och funderar? Eller pratar du med folk? Eller vad gör du? Allt möjligt. Googlar, funderar, pratar med folk. Vi tar in både tankar ifrån forskning som Patrik representerar här. Tankar om hur samhället kan se ut och byggas upp. Andra företag har också målat upp bilder, scenarier för hur världen kommer att se ut om 30 år. Och hur ser det ut då? Ser det glatt ut eller är det mörkt och dystert? Det finns väl kanske tre huvudspår. Den ena, den tråkiga är business as usual. Det ser ut som idag fast lite modernare. Den roliga är om politikerna och beslutsfattare får ordning på läget och vågar fatta lite tuffa beslut kring miljö och återvinning, våga sätta ner fötterna där. Då kommer vi att tvingas in på en väldigt rolig och spännande väg där det krävs väldigt, väldigt mycket teknik, men där vi också kommer att få ett hållbart samhälle. Och sen så har vi den tråkiga sidan, den ganska svarta sidan. Om vi inte får sådana beslut så kommer det att bli en väldigt fight efter resurser, förmodligen ganska klustrade städer och lite krigskänsla. Men även då kommer det behövas teknik för att vi ska överleva. Så det är sånt du jobbar med på dagarna? Ja, delvis. Spännande. Tack så hemskt mycket, Anna. Det är kul att vara potatis. Ja.